på er! Nu är vi ute och sår! Nu ska vi ha i det här stairway kornet som vi har pratat om, den nyheten. Och det kommer bli lite kul. Vi har början på mellanbiten här. Det blir nog värt. Här är det konventionellt, helt konventionellt. Här har vi ju sprayat 300 kilo och NPK i princip, 298. Den biten som ni har varit med och harva och plöjt, där har vi sprayat bara kogörsel. Ni som är finst, ni såg att vi hade en entreprenör som spridde det, Jocke, han var här igår. Det ska bli jättekul att se vad som blir skillnaden mellan den här biten, eller den och den, och den biten. De där två är ju helt konventionellt med konstgödning. Där kommer det, där är det ju uppenbart med kogödning. Sen får vi se om vi kommer på att salta det innan axgång eller kärna börjar bygga. Samma här, om vi kan lägga på någon skvätt med saltpeter eller någonting. Men det ska bli jättekul att se skillnaden på de här två bitarna. Men nu kör vi! Vantegra här. Och det är hela fyra vantegskörningar både upp och nere. Sen har jag börjat då och köra på diagonalen, nej inte diagonal. Längs med, ja ni vet vad jag menar. Och då är ju så här att upp och ner, det är så ni gör. Men sen byter man mellan markörer, då har jag den spaken. Och då går den ner där, och sen åt andra hållet så trycker jag på den neråt där. Jag har ingen GPS, ingenting, jag kör ju bara på gammalt sätt. Och det funkar ju, det har funkat många år, kommer fungera i många år framåt. Visst, autostyrning, GPS, det kan väl inget fel, det säger jag inte. Men många gånger så tror jag att vi skulle klara oss utan GPS-styrning och GPS hit och dit. Och faktiskt köra med markörer, för köper en ny sovmaskin idag så säljs det med markörer. Och varför gör de det? Jo, det är för att alla har inte råd med GPS-historik. Och jag tror att det är nog många som skulle köra med markörer istället för GPS, för att det är lite skrytigt, det är vad jag tycker. Ja, nej, jag får fortsätta här och dunka på. Nu ska vi såklart den här beten här, det är inte så stor bete här. Jag har varit hemma och hämtat utsäden. Och nu blir det eget utsäde, för att allting blev lite felberäknat. Eller jag felberäknat, men inte menar att den där biten där borta med koskiten skulle ha varit plöjd. Ja, det är stämt. Så nu kör vi eget utsäde. Och det får vi hoppas fungerar i den här maskin. För det är lite mer stabb i skiten. Och för er som inte vet vad stabb är, det är alltså fena på kornet. Det är inte avtröskat. Förhoppningsvis går det bra, men det kan vara lite halvskjutigt med så här fläktmaskiner och massa stammar. Men vi ska börja med att fälla isär den här. Och hur fasen man gjorde det. Och man tar upp ena den. Så. Och det är den då. Sen fäller vi isär den här maskinen. Så. Och ni får ursäkta alltså. Det är inte jättelätt att filma i den här traktorn. För det här är alltså 98.
Och det är plast och massa annat plastskrot. Och det gör att den här magnetfästet inte finns mycket att välja för. Så att jag ska försöka att filma lite i alla fall. Nu har jag tagit med en annan GoPro-fäste. Sen har vi ett annat problem. Den här maskinen går tämligen lite varm när jag går med den här såmaskinen. Jag vet inte riktigt. Jag mest tänker att kylen är lite tät, alltså inifrån. Och det såg lite guggigt in i när jag laftade på lucka. Så vi ska tvätta kylan vid tillfälle, eller hela kylsystemet vid tillfälle. Så ska vi byta tempgivare på den här. Och så ska vi byta termostat. Vi är ändå igång med det när det lider. Så det är fräscht. Så. Och sen så när vi kör ner de här vink i vink, så man köra, så får vi ju det sträcket där. Och det sträcket ska vi ligga ungefär mitt i traktorn. Så. Och när den ligger då mitt i, då har den precis i kant mot det som är sått där. Och sen blir det åt andra hållet, då kör den andra markören. Jag hoppas att jag försöker förklara. Det är lite förvirrat, men så är jag. Nu drar vi igång det här åbäket. Så, nu är fläkten igång. Då bara varv upp. Den biten och den här biten klar. Koskiten. Det andra där och det här är nu sått. Det ska bli gott. Ställs i duschen. Ja, vi har väl en del kvar här. Ni ser, vet inte hur väl ni ser, men det är ligger stagg där i kanten. Det är alltså stråa där. Men jag måste säga att han svalde stabb mycket bättre än vad en rappe gör, alltså en rapid. Så nu ska jag åka hem. Och vad ska jag göra mer när jag kommer hem? Jag ska köpa av såmaskin och sätta på vältern. För jag ska ju vältern och alltihopa. Så om jag eller min sambo får göra det i natt, det är en annan sak. Någon av oss lever vältre. Det tar inte så lång stund att vältre över ändå. Sen är det inte så jättemycket vårbruk kvar. Det är sojabönorna då på 1,5 hektar. Sen är det... något hektar med havre.
Och sen är det kanske 2 hektar med grönbete, eller på sig, men med grön ärtor och havre som ska ner i vatten. Och det ska plöjas och havren ska plöjas. Och vad jag förstod så ville folk se mer utav plöjning. Och det ska vi försöka göra. Jag ska försöka få upp drönaren i luften och få lite bra bilder på det. Men det är inte alltid det stämmer. Jag hade velat ha drönaren här, men det blåser så förbannat idag. Så då hade den flugit till Helsingfors eller någonstans. Nej, han hamnar uppe i Stockholm säkert. Så det är inte alltid som det går, men drönaren ska jag fram i år. Det ska ju servas lite med den här braten. Det ska tömmas ur den där kornen som är kvar där. Och sen ska vi serva lite, sen ska vi serva plogen. Så nästa grej som ni kommer att få se i vårbruksstressen är väl att serva plogen. För vi ska vända på spetser och sen så vi byter knivristerna på honom. Och sen lite allmänt annat misstänker jag. Men vi hörs och syns. Puss och kram. Tjabba!